Vår största marknad är ju Sverige och sen kommer Norge. Sen brukade Grekland vara en stor marknad för oss, men av förklarliga skäl är det inte det längre. Så det är USA därefter. Det är ju ett stort problem. Alltså från att ha varit den tredje största marknaden till att i princip vara nere på obefintliga volymer. Så det är ju ett problem för oss. Det är det. Man måste ju förstå liksom vad det handlar om det här. Man kan inte bara sitta och räkna siffror till exempel, utan förstå vad glaset handlar om. Få en känsla för det, liksom ett hjärta. Det är det handlar om. Och visst, jag tror säkert att det går att sälja glas. Det gör det ju. Men man måste ju förmedla det ut också. Så... Nej, det är ett riktigt häftigt hantverk det här. Och det måste man ta vara på och bevara. Vi har vår nuvarande kundgrupp är lite till åldern kommen, så vi ska försöka fortfarande göra produkter som är attraktiva för dem, men i framtiden försöka fånga upp en yngre målgrupp också. Ja, slottnar ju. Det kanske blir lite mer dramatiskt nu. Ja, det blir mycket kaffe i det och glas. Jag tror att det finns en framtid för det så länge man jobbar strategiskt och med bra formgivning som känns aktuell och som ligger långt fram. Så då kan du också ta ut ett pris och kan du då också hålla en bra hög kvalitet och värna om sådana saker, så självklart kommer det finnas en framtid för det.